Aktiespararna har idag gått till aktiemarknadsnämnden med budet på Rottneros. Det är väldigt viktigt för oss aktieägare att få ett tydligt besked från målbolagets styrelse när det gäller om man ska tacka ja eller nej till ett bud på aktiemarknaden. I Rottneros fall så gick styrelsen ut från början med ett väldigt tydligt ja till erbjudandet. Men efter en kort tid när det stod klart att man inte skulle få full anslutning till budet så gick styrelsen ut med ny, mycket luddig information. Det var inte klart för aktieägarna om styrelsen rekommenderat ja eller ett nej till budet. Följden blev helt enkelt att aktieägarna fick ingen vägledning från styrelsen i Rottneros. Man lämnades egentligen i sticket och så får det inte gå till på aktiemarknaden. Det vill vi att aktiemarknadsnämnden prövar. Vi vill inte se det här fler gånger. Vi vill inte se att det händer fler gånger på svensk aktiemarknad. Styrelsen har en väldigt viktig roll när det gäller att säga ja eller nej till.